Jag är Aron Flam och du lyssnar på Dekonstruktiv kritik som återigen gästas av statsvetaren och författaren Magnus Norell. Vi diskuterar Ukraina, Ryssland och Israel, Iran samt träter om vem som är minst dålig av Trump och Biden. Men först ett stort tack till dig som stödjer Dekonstruktiv kritik på patreon.com/aronflam. Du får ett reklamfritt avsnitt 2 dagar före allmänheten. Om du tillhör den så kallade allmänheten men ändå vill stödja podden kan du också göra det på PayPal med Bitcoin eller via Swish 0768-943737. 0768-943737. Stort tack till dig som bidrar. Du är en hjälte. Det har varit en hel del om Israel och Hamas i den här podden på sistone av förklarliga skäl eftersom jag företog mig en resa till Israel. Men nu återgår vi till den vanliga utgivningen till dig som har undrat eller tröttnat, det vill säga. Alla intervjuer från resan samt dokumentären med Licky som överlevde 7 oktober-massaken i kibbutz Kfar Aza ligger på min kanal på YouTube för dig som vill ha bild till ljudet. Särskilt när det gäller just dokumentären från Kfar Aza rekommenderar jag att du tittar på den och inte bara lyssnar. För att vara vad det är, alltså jag med en kamera och ett par mickar som följer Licky runt på kibbutzen, måste jag säga att den blev riktigt bra. Alla människor reagerar olika på att förlora familj och vänner i ett terroristattentat. Licky hanterar det genom att berätta om vad som hände. Hennes livsglädje blandad med sorgen och styrkan imponerade på mig och hon gör det på platsen som det hände på. Jag är glad att jag fick möjligheten att träffa henne och göra den här filmen. I det här avsnittet gästas podden som sagt återigen av Magnus Norell. Först i slutet av vårt samtal uppenbarar sig en spricka i min och Magnus syn på världen. Det gäller det kommande presidentvalet i USA och vem jag respektive Magnus helst ser som president. Jag kommer ut som pro-Trump, så innan jag presenterar Magnus vill jag gärna förklara mitt ställningstagande. Jag borde givetvis tagit det redan i podden, men vi närmade oss slutet av inspelningen, så jag tar möjligheten att göra det nu istället. Jag kommer inte bre ut mig allt för länge eftersom jag inte vill vara allt för orättvis mot Magnus. Huvudsaken är denna. Jag tror helt enkelt att en stor del av de oroligheter vi just nu ser i världen kan härledas till Joe Bidens ledarskap. Eller brist därpå snarare. Jag säger inte att det är något han gjort med flit, men det är en konsekvens av hans svaga ledarskap. Det gäller den egna ekonomin, alltså USAs, som har en tendens att påverka även resten av världens, men också Ukraina, Iran, Kina och mer därtill. Utdragandet ur Afghanistan var ett fiasko som är svårt att glömma. Om vi först tar det inrikespolitiska, som jag ser det är det demokratiska partiet numera helt i händerna på sin vänsterflygel. De är alltså inte längre liberala utan socialdemokratiska. Joe Biden blev vald på att han 1. Inte var Donald Trump och 2. Lovade att regera som en centerkandidat som kunde ena majoriteten av medborgarna. Istället har han svängt hårt åt vänster under den här mandatperioden. Identitetspolitiken har varit front and center, liksom omfördelningspolitiken, vilket luktar socialism lång väg. Därtill verkar Biden vara, låt oss kalla det, lite ålderstigen eftersom ingen verkar vilja säga senil. Utom då den där åklagaren som utredde Biden för att ha förvarat hemliga dokument hemma, vilket han kom fram till att Biden hade gjort, men också att Biden inte kunde åtalas eftersom han var non compos mentis, alltså inte vid sina sinnens fulla bruk. Jag undrar hur mycket han egentligen styr och hur mycket det är hans kabinett och i så fall vilka. Det andra som oroar mig är att demokratiska partiet numera verkar sitta tryggt i Katars ficka, vilket inte är så konstigt. Det klagas ju ofta på hur den judiska lobbyn styr USA, om inte hela världen. Men det är bara för att ingen brytt sig om att räkna på vad Katar lägger ner på sin lobbyverksamhet i USA. Senare är det möjligt att USA, liksom många andra demokratier, borde ha mer reglering runt lobbyism, kanske det. Alla intressegrupper ägnar sig åt det, välfinansierade eller ej. Qatar lägger enorma summor på att utveckla sin soft power.
Bara de första månaderna 2021 la de tydligen ut nästan 200 miljoner dollar i månaden på 7 Washington-baserade PR-företag, varav 5 är knutna till demokraterna. Påverkanskampanjen har dock pågått ända sedan 11 september 2001 och Qatar är också tillsammans med Kina en stor bidragsgivare till de elituniversitet som på senare tid har avslöjats som ormgropar av antisemitism och intersektionell teori. Sedan 2001 har Qatar gett nästan 2 miljarder dollar till bara Cornell University, ett av de lärosäten som hunnit granskas. Sen dess ser det också ut som att de betalat ANC i Sydafrika för att driva åtal mot Israel i ICJ. Sydafrikas president Cyril Ramaphosa uttryckte den avsikten under en presskonferens först när han var på sitt första statsbesök i Doha, Qatar. Sydafrika har visserligen en lång historia av att stå värd för ledare inom Hamas för att ragga muslimska röster i Sydafrikas fattigare delar. Precis samma strategi som Socialdemokraterna i Sverige med andra ord, men inte mer än Qatar har, som står värd för Hamas yttersta ledarskap och muslimska brödraskapet. Qatar finansierar såväl Hamas som muslimska brödraskapet och frågan om hur de påverkat universitetens undervisning har börjat utredas först nu. De rapporter som har kommit ut är ingen munter läsning. De visar att muslimska brödraskapet och andra islamister, liksom kinesiska staten, under lång tid lyckats nästla sig in i USA:s institutioner. Precis som i Sverige och alla andra öppna demokratier. De har kunnat utnyttja vår oaktsamhet och öppenhet till att äta upp våra system inifrån. En stor iransk spionskandal inom USA:s Iran-delegation måste faktiskt också läggas i demokraternas knä. Det är en sån där nyhet som är underrapporterad, men rättvisans käftar maler långsamt på. Förr eller senare får du och jag säkert någon version av vad som faktiskt har hänt. Bidens svaga linje i Ukraina har uppmuntrat Iran att ta tillfället i akt att attackera Israel med alla sina proxies, att houthierna kan angripa västerländska skepp samtidigt som ryska, iranska och kinesiska skepp släpps förbi. Och de kan göra det med bara ribbåtar och drönare för att på så sätt göra livet dyrare för västerlänningar utan att USA utplånar dem. Det är ett oerhört tecken på svaghet. Världens rovdjur ser det och tar tillfället i akt. Slutligen, att inte utnyttja sitt veto i säkerhetsrådet när resolutionen om vapenvila lades fram är ett tecken på att Biden-administrationen har valt sida. Visst nämner resolutionen också det omedelbara släppandet av gisslan, men eftersom de två hålls isär kan Hamas, som inte är en stat och ändå inte lyder folkrätten, lugnt strunta i beslutet, medan Israel inte kan fortsätta kriget utan att bli stämplad som en brottslig stat. Hamas och Hezbollah besökte Ayatollah Khamenei i Teheran för att fira. När Iran firar ett beslut tillsammans med Hezbollah och Hamas kan du vara rätt säker på att det inte var så lyckat att lägga ner vetot. USA har också hotat med att begränsa vapenexporten till Israel. Det är ett hårt påtryckningsmedel eftersom avtalet mellan Israel och USA går ut på att Israel ska begagna sig av amerikanska vapen för sitt eget försvar och själva bara får ha en begränsad vapenindustri inom vissa andra områden. Enligt min egen uppfattning är det alltså ett brott mot avtalet att inte leverera viktiga delar till exempel Iron Dome. Att Chuck Schumer går ut som demokratiska partiets judiska alibi och kräver nyval i en demokratisk stat som är en nära allierad är faktiskt skamligt. Biden uppför sig som en enväldig kejsare genom ombud. Det är demokratiska partiets officiella hållning vad mig anbelangar och det är ett oacceptabelt brott mot amerikansk politisk inrikes ordning såväl som internationella normer. Istället för att kräva Hamas ovillkorliga kapitulation kräver de alltså ett nytt israeliskt ledarskap. Det tyder på att något är seriöst fel när de uppträder som despoter. Trump däremot uppmanade istället israelerna att köra på och avsluta kriget så fort som möjligt när han fick frågan. Han antydde till och med att Israel borde bomba Iran för att förhindra att de får kärnvapen. Och tittar du på hans förra mandatperiod vet du både att han har en bra ekonomisk politik för USA, vilket som sagt påverkar resten av i alla fall västvärlden positivt, eller i alla fall mindre dålig än demokraternas ekonomiska politik, och att han dessutom utrikespolitiskt är en hök.
oavsett vad han säger till sin inhemska publik. Trump är en sång- och dansman av rang, och om man lyssnar på honom i sammanhang är det relativt lätt att avgöra när han skämtar eller inte och i vilken grad han gör det. Oavsett om man själv tycker att det är roligt eller inte. Som jag förstod det var uttrycket blodbad något han använde om Bidens ekonomiska politik för typ Detroit och inte som västerländsk massmedias band i hela vad han tänkte ställa till med om han förlorade valet. Min resa till Israel bekräftade något för mig helt oavsett allt det jag just har sagt. Något jag redan misstänkte. Pax Americana har fallit. Amerikanerna verkar inte ha fattat det själva ännu. Vad som gäller nu är att försöka bromsa förfallet, rädda vad som räddas kan. Att återupprätta imperiet är antagligen för mycket att ens drömma om. Imperiets vikt för mig bestod hur som helst i upplysningens värden om rätten till kritiskt tänkande och kritiskt tal, äganderätten, likhet inför lagen, kort och gott individens frihet. Om det är något annat än det är jag inte med på tåget. Och jag vet inte om Trump är rätt man att återupprätta västerlandets dominans, men jag är helt säker på att Biden inte är det. Biden har visat att han inte duger, vare sig inrikespolitiskt eller utrikespolitiskt. Trump är ett wildcard, men om du tittar på hans positioner, de som har lagts fram officiellt, är de inte orimliga. Det är centerpositioner, och hans förra mandatperiod visade att USAs och västerlandets fiender höll sig på mattan. Antagligen just på grund av att man aldrig visste vad Trump skulle hitta på. Slutligen så väljer du alltså mellan en galning och en senil gubbe. Men allra sist väljer du inte alls eftersom du inte är amerikansk medborgare. Återstår då för dig och mig att slå vad om vem som vinner. Just nu leder Trump på bettingsajterna. Med de orden presenterar jag Magnus Norell. Njut! Hjärtligt välkommen tillbaka till Dekonstruktiv kritik ska du vara, Magnus Norell. Tack! Nu blev det så att jag snubblade på orden där, men hur har du haft det? Ja, alltså det beror på hur man ser det. Å ena sidan har jag ju haft det bra, jag menar jag har ett bra liv. Mm. Men på samma sätt som för många andra så tror jag att 7 oktober förra året blev en sorts vattendelare. Jag upplevde saker i mitt eget land som jag faktiskt inte trodde riktigt fanns. Min uppfattning om Sverige är väl egentligen kanske fortfarande att det är ett väldigt lite antisemitiskt land. Jag menar, jämfört med många andra så är vi kanske det. Alltså det är ju väldigt hård konkurrens. Så kan man uttrycka det. Men jag menar, när jag skrev Kalifatets återkomst då, som kom 2015, så gjorde jag en undersökning och tittade på europeiska länder och nivån av antisemitism. Och Sverige låg ju långt ner. Utom då för den kategori människor som kommer från Mellanöstern och som är då i hög utsträckning delvis marinerade i det här. Men det är väl egentligen en överraskning, så det har vi känt till länge så att säga. Men att den så öppet har visat sig på så många andra håll av folk som borde bättre, men alltså politiska företrädare, kulturpersonligheter som det kallas, ja, influencers, alla möjliga människor som det hade jag inte trott. Att det gick så fort. Och att det är så öppet. Dels så har ju internet en del med det här att göra. Att den här antisemitiska, ska man säga, flockrörelser har ju mänskligheten sett många, många gånger tidigare. Jo. Men vanligtvis så sprider de sig inte med ett ögonblicks hastighet över hela jorden. Nej, det här och man så ser fort. Dem inte filmade, ofta av människorna själva som är med och utövar det hela, spritt över hela jorden omedelbart. Nej. Så det har blivit globalt, men som jag sa till Jens Gaman, it's an awesome power. Alltså, det är verkligen, det verkar vara nästan primalt hos människan, stora delar av människan, oavsett land, oavsett etnicitet, kultur, bakgrund, stora delar faller för just den här konspirationsteorin. Ja, och det får jag säga, trots att jag kanske borde veta bättre, som har sysslat med det så länge tid, men det såg faktiskt inte komma från det hållet.
Och det skrev mig, och det jag finner det väldigt otäckt, och mitt sätt att hantera det har ju varit att skriva ganska mycket då som det här hände. Och ett offer för detta är ju att rapporteringen är här hemma är ju usel. Det var därför jag och Ricky lyckades få till några till extra avsnitt av Mellanösternpodden då, som vi körde då i december. Och några nu på våren också. Jag har lyssnat. Ja, bara på något sätt. Därför att det är alltså den basala alltså, kunskaper verkar inte finnas. Och även om och hos människor som det hindrar ju inte folk från att uttala sig i det vida och det breda. Men det borde du göra. Men att på något sätt ändå försöka säga hallå, vänta nu lite här. Ska vi ta det här från början? Och det känns ju, det kan jag tycka, det känns ja, det är en uppförsbacke. Det kan jag säga. Ja, du gör, jag kanske också borde börja med att säga att du har gjort ett fantastiskt jobb på sistone. Människor som står upp för den judiska gruppen, både internationellt och Israel, är det är fler än jag trodde och fler än vad det har brukat vara tidigare, men det är också inte så många i en storm av skit i princip. Så jag har noterat verkligen dina verk. Jag såg att Johan Lundberg skrev hos Ivar Arpi häromdagen väldigt fint om antisemitismens återkomst. Det är några fler som är på det. Och public service har ju verkligen inte hjälpt till, men socialisterna har ju cementerat den här lögnen i västerländsk media nu. De har gått våra fienders ärenden i decennium. Sen 70-talet i princip. Mm. I allt högre grad. Det är intressant. Jag har just på läsa en bok. Ska jag ta fram den? Ja, visst. Apropå det du säger om antisemitismens återkomst. Jag vet inte om... Saken är väl den att det kanske inte är så mycket återkomst som... Att det har funnits där ett tag. Jo, men det har ju det. Och jag tänkte säga det, att jag lyssnade faktiskt om nu när jag var i Israel. Den här boken. Ja, just det. Kände du till det? David Andersson? Ja, absolut. Okej, okay, jag har inte läst den. Jag läste den för många år sedan. Ja, just det. Den har ett nytt förord då, som kom ut då, sen 7 oktober. Okej, så den har getts ut på nytt. Ja, precis. Du kan väl säga vad den heter, vem som har skrivit den? Ja, det är David Andersson och den heter Med skuldkänslan som drivkraft. Om svenska Israelvänner och vänster. Västfiender. Jag har precis som sagt absolut bara börjat så att jag har inte hunnit läsa det. Men apropå det här med att det har ju alltså antisemitismen, dels finns det ju den som vi inom citationstecken ofta menar är den stora fienden. Skinnskallar med combat boots och som skriker Heil Hitler och sånt där. Och det är ju en försvinnande liten mängd människor trots allt. Och sen finns det ju den från vänsterkrafterna. Och den har ju funnits sedan 60-talet. Alltså det är ju inte nytt. Nej, det är ju en gammal sovjetisk historieskrivning som de har skrivit under på. Ja, och den har väl kanske levt en lite något undanskymd tillvaro utanför de mest angelägna och så. Men den finns ju där. Och som sagt, det som jag inte såg var att den var så utbredd. Och som forskare då, så man ska vara noga med saker och ting. Va? Du ska liksom ha på fötterna när du skriver något, ha på fötterna när du säger något, eller håll käften. Inte för att du inte ska kunna delta i debatt, men när man diskuterar stora svåra frågor och pratar om orsaker och verkan om saker och ting, då är det viktigt att du har på fötterna. Och den lätthet med vilken detta inte sker, det tycker jag är skrämmande. Därför att det är inte bara det att det fördummar en diskussion eller fördummar hela det intellektuella samtalet. Det omöjliggör det intellektuella samtalet i längden. Och, de godtar inte fakta. Det är ju delvis tror jag också, delvis är det naturligtvis gjort med utstuderat. Man är medveten om vad man gör. Ungefär som det jag forskar mycket om islamister, att Du använder olika grepp, lawfare till exempel. Du använder olika sätt att tysta dina motståndare. Så det är medvetet. Men det är också det att det finns en rasande stor mängd nyttiga idioter
rasande stor. Eller hur va? Och det... Men också som har hjärntvättats av sina egna skattepengar nu i sen då 70-talet ja. I alla fall. Så det är ju bekymmersamt. Jag lyssnade om på en av dina och Rickis poddar när jag var i Israel nu. Okej. Den här med prästen, vad heter hon? Annika Borg. Precis, ja, Annika det. Borg. Mm. Förlåt Annika att jag inte kom på det direkt. Men den är ju jättebra. Men den säger ju också någonting om hur länge det har pågått. Ja, det är riktigt. För hon beskriver ju den här socialistiska entrismen i Svenska kyrkan. Som är lite speciell som en före detta statskyrka. Vi har ju politiska val som representerar av politiska partier. Partier, ja. Och där har ju broderskapsrörelsen länge haft stor inverkan. Mm. Och det där har bara ökat och ökat och ökat. Men det är också en annan broderskapsrörelse också. Alltså det har ändrats även där. Den klassiska socialism, nu har jag inte aldrig varit socialist, men det är ju alltså den socialism som jag känner igen sen när jag började bli politiskt aktiv då, det är ju i och för sig rätt länge sedan nu, men ändå. Det finns ju ett skäl till att så många socialdemokrater och broderskapsmänniskor har hoppat av sossarna. Därför att socialdemokratin idag är väldigt annorlunda än den var för 40 år sedan, 50 år sedan. Ja. Jag menar, du kan titta på Olof Palme som hur han uttryckte stöd för Israel under 60-årskriget. Tage Erlander. Alltså det finns en lång rad, så det har svängt där på ett sätt som i många har finner väldigt olustigt. Det är därför folk har hoppat av också. Så att jag tror man ska ändå vara försiktig när man säger socialism där, för att det finns den socialism jag känner igen, den köper inte det här. Den stöder definitivt inte de här. Men jag ska berätta varför det låg i farans riktning att socialismen skulle hamna här där den faktiskt är idag. I alla fall den internationella vänstern verkar som i stor del tror på antisemitiska konspirationsteorier. Mm. Först har vi det historiska. Det är två delar i det här svaret. Först har vi det historiska att judarna från början i den medeltida världen var en borgarklass man kunde importera om man bara hade bönder eller trälar, adelsmän och kung, och så behövde man liksom få igång ekonomin. Då importerade man judar som vanligtvis fick bo någon generation eller två tills man hade byggt upp en förmögenhet, och så körde man ut dem och sen så gick det åt helvete och så var man tvungen att bjuda in dem igen några hundra år senare. Och det höll ju på så där, men judarna var liksom en borgarklass som kungen bjöd in, eller drottningen. Ja, i Västeuropa var det så. Ja, och socialismen i grunden är ju en identitetspolitisk rörelse. Det är bara att om du konstruerar ett liberalt meritokratiskt system så är det en identitet som är materiell. Den är ekonomisk. Det är ingenting med... Alltså du föds ju i en klass såklart. Ja. Men det är ju inte som att ha två ben eller ett ben. Nej. Eller förstår du menar? Utan om systemet omkring dig är tillåtande, alltså låter dig ta hand om dina möjligheter och ger dig äganderätt och yttrandefrihet, då kan du ju ta dig ifrån den klass du har fötts i, uppåt eller neråt. Mm, mm, ja. Och det är ju så ett meritokratiskt liberalt system är tänkt att fungera. Ja. Men det var alltid en identitetspolitisk rörelse, socialismen. Och det var en identitetspolitisk rörelse som konstant hetsar mot just borgarklassen. Alltså, grupp som traditionellt har importerats. Alltså, det är ju egentligen bara att de har bytt ett ord. Det är ju en konspiration. Det är, alltså, som jag ser det är... Socialismen i grunden är väldigt lik den antisemitiska konspirationsteorin på ett strukturellt sätt. Du kan byta ut orden, men själva strukturen, vad man tror på. Att liksom en grupp människor styr världen och det är de som har gjort att du inte har det så bra som du borde ha det. Ja. Det låg alltid där. Det låg i farans riktning, så att säga. Det är ju mitt argument. Ja, ja. Som väldigt få människor uppenbarligen vill brottas med. Yeah, I get your point. Jag tror att det ligger naturligtvis mycket i det. Och det är det som är socialismens problem, att den är kollektivistisk och individen ska anpassa sig till det. Jag köper det. Men det hade ju inte behövt gå så. Jag menar, det hade ju inte behövt hända. Och du kunde ju hitta... Nu ska vi inte fastna i det, tror jag, för det är ganska meningslöst. Men jag tror att det är väl ändå en förklaring, det håller jag med om, att det har gått så här och att det till synes i alla fall gick så fort. Och då tror jag så här, du menar, det gick inte så fort. Det fanns det hela tiden. Annars hade det funnits
flera spärrar, så att säga. Och det var det man lärde sig när man lyssnade på Annika Borg i er podd, att det här har ju pågått väldigt, väldigt länge. Ja. De här människorna slutar aldrig i det tysta att arbeta för sin sak. Nej, såklart. Nej, visst, visst. Och det märker man ju då när det här händer. Och som sagt, den andra stora förlusten eller offret här, det är ju rapporteringen. Det är att om man med vissa undantag då, så går det ju inte att få en vettig begrepp om vad som sker i Gaza idag genom att lyssna eller titta på, läsa svensk media eller lyssna på svensk media. Det går fan inte. Det betyder inte att folk är onda och dumma, men det betyder att det finns en enorm brist på väldigt basala fakta. Ja. Och det skiner ju igenom, och det tror jag är ett skäl till att till att många människor genuint inte riktigt, det är i alla fall det anekdotiska, det är ingen bevis, det är anekdotiska upplevelser då av människor som jag träffar själv sedan det här började, sedan det här hände. Och frågan är verkligen det. Men vad är det som händer egentligen? Och vad som händer är att större delen av arabvärlden och den muslimska världen samt Kina via TikTok pumpar ut antisemitisk propaganda. Och det här har ju att göra till stor del med Iran. Men den läser inte vi här hemma. Nej, men det är ju också så att, jo, det gör vi. Därför att SVT citerar Al Jazeera hej vilt. Ja, okay, faktiskt, utan att säga att det här är ett katariskt statsmedium. Det är riktigt. Och det är samma regering som styr de här jävlarna som finansierar Hamas. Ja, Hamas externa ledarskap bor ju där. Och det som skulle behövas är väl att public service bara går ut och så säger de så här, ja men den fria världen, på, eller i alla fall haltande fria världen, den står just nu mot Kina, Ryssland, Iran. På deras sida är Qatar, Venezuela, Brasilien, Sydafrika. Och det är de som tjänar mest på att den här antisemitismen pumpas ut och att pågår krig i Gaza, därför att det distraherar väst från Ukraina. Riktiga och viktiga frågor som Rysslands krig i Ukraina, eller till exempel om Iran nu har bomben. Ja, det har de ju inte ändå, men de kan ju få ganska snabbt, skulle jag tro. Ja, det senaste jag läste var idag på om det. Från den här gruppen med den något olyckliga förkortningen ISIS. Ja, just det. Som står för typ International Science and International Security eller någonting i den stilen. Ja, de får fundera över den namnbiten att rekommendera i det här läget. Tror jag. Ja, men de säger ju att Iran kan få fram en bomb på mindre än en månad. Tror jag var 4 på 2. Och sen så bara... Jag skulle ta de uppgifterna med en stor nypa salt. Men visst, de är ju närmare nu än de har varit tidigare. Och det har ju varit min poäng när det gäller det. Att Iran vill komma till den nivån där det ska gå väldigt fort om de beslutar sig för att ta fram det. Men de aktar sig nog att, i alla fall än så länge, och gå över den här gränsen. Ja, jag är ju inte kärnfysiker på något sätt. Men som jag förstod det så är det så att de berikar sin uran upp till 60%. Ja, det har de gjort nu, ja. Och det är nu, ingen som anrikar så mycket om man inte avser att skaffa kärnvapen. Eller i alla fall vill se ut som att man kan göra det. Det är det som är poängen också. Men skitsamma, andemeningen är ju densamma, att man strävar dit igen. Ja. Och det kommer ju naturligtvis att trigga en kapprustning i Mellanöstern. Det tror jag. Jag tror efter min resa att... krig mot Libanon till exempel är oundvikligt. Mm. Och hade Israel haft krig mot Hezbollah kanske man ska säga. Mot Hezbollah, ja. Ja. Det kan man absolut säga med tanke på att Libanon knappt existerar. Exakt. Som statsbildning. Jag pratade med väl trycka tillbaka Hezbollah 10-15 kilometer från gränsen. Och intressant nog så var ju det tanken med det avtal som avslutade det kriget 2006. Som även då understöddes av den här FN-resolutionen 1701. Att all beväpnad milis i Libanon skulle backa upp till norr om Litanifloden. Ja, men jag pratade med en kvinna som heter Sarit Zahavi som bor rätt nära gränsen. Och är från militära underrättelsetjänsten från början. Och arbetar bara med att informera om Syrien och Hezbollah i Libanon och Israel. Alltså den delen av konflikten. Och hon säger att Litani-avtalet, för jag tog också upp det med henne, FN-resolution 1701. Mm. Att hon sa att det är orimligt därför att alla de här människorna som är Hezbollah bor söder om Litanifloden.
alla deras städer, deras byar är söder om den floden. De är Hezbollah. Så det enda de kan hoppas på, som hon ser det, är att Israel tar en säkerhetszon igen på 10-15 kilometer. Inte för att bebygga, utan bara som ett ingenmansland som ger dem några extra sekunder när Hezbollah skjuter raketer. Men det kommer ju inte hända. Alltså, erfarenheten från den där säkerhetszonen gör ju att det kommer inte ske. Och dessutom så kommer det inte bli en zon utan folk. Det kommer bli precis som förra gången, fast ännu värre. Så det kommer inte ske. Det är jag helt säker på. Det finns inte någon seriös israelisk militär, i alla fall ingen som jag känner, som är överhuvudtaget intresserad av det. Men så tänker du att de ska göra? Jag tror att om det inte går att hitta någon... man ska absolut lyssna på vad Gallant och de andra säger. Om det internationella samfundet i det här fallet, då, eller FN eller USA, hittar en diplomatisk lösning, då rensar vi ut Hezbollah från södra Libanon. Mm. Så det kan jag mycket väl tänka mig. Därför att man kommer inte att tillåta att något liknande som hände med Hamas och Gaza kommer kunna hända i Libanon. För hotet finns ju där också. Så det kommer att ske. Men att Israel skulle återockupera delar av Libanon, södra Libanon, nej, det tror jag inte alls. Jag intervjuade en kille om det, som höll på med strategi inom israeliska militären. Och han säger så här, men Israel har glömt vad det innebär att ockupera mark. Att ockupera mark, som han ser det, är ett förhandlingschip. Därför att det skadar Israels fiender. Kan inte ockupera mark. Hezbollah kan inte ockupera mark. De kan göra en attack. Men de kan inte hålla mark. Nej, precis. Men det är inte deras syfte heller. Det kan de inte. Det är riktigt. Men som sagt, jag tror inte på det av det skälet att det skulle inte fungera som ett förhandlingschip. Det är ingen... Vem skulle de förhandla med om det? Hezbollah? Nej. Så då återstår ett krig som är betydligt mer intensivt än det i Gaza? Jag tror att den risken är väldigt stor. Det tror jag. Just därför att det går inte att tåla... Jag lyssnade på en israelisk militär, vars namn jag inte kan nämna, så, men som menade att, vad heter det på svenska? Alltså, Israel has played defense up until October 7. Now we're going to play offense. Mm. Och det har han rätt i. Därför att, och då i det så ingår ju då att det här ska inte kunna hända i norr heller. Det som hände i söder. Och det är också en förklaring till kriget i Gaza. Och det är därför jag inte tror att de kommer att sluta i brådrasket heller, förrän det här är avklarat. Men den risken, eller man nu ska uttrycka det är samma sak i norr. Och så om inte det hittas, om inte, vad heter han, Hochst, eller den amerikanska medlaren där, som är nu, USA har ju medlare som jobbar med Libanon-Israel-frågan. Ja. Han har varit med ganska länge, en duktig kille. Om inte han kan hitta en lösning, då förbehåller sig Israel rätten att plocka undan Hezbollah själv. Och hur ska han hitta en lösning? Ja, frågan ställde jag till varenda israelisk militär jag kunde prata med. Därför att, så här, om han drar sig tillbaka, då, Nasrallah, då tappar han ansiktet och blir dödad av sina egna. Det kanske han inte blir, men jag tror att problemet... Det är helt rätt, va? Därför att Libanon är inget riktigt land. Libanon har, de har ju en regering, men den styr inte i Libanon. Nej. Utan Hezbollah är toppdag. Yep. Så att det är ju dilemmat. Och det är därför jag säger att risken för ett krig i norr är väldigt stor. Alltså, jag tror att det kommer ske. Jag tror att Israel skulle attackera Iran om de hade haft kapaciteten att göra det. Men det har de inte. Nej. De har inga bunker busters. Deras bombplan måste tanka om. Och det är inte säkert att de klarar av det. Ja, de behöver inte tanka om för att nå Iran. Nej, men för att komma tillbaka. Ja. Nej, inte det. Inte, det beror på vilka plan du använder. Men för att kunna ta bunker busters så har du rätt. Att då måste man hitta någon lösning som involverar fler än en aktör. Och det måste de ha om de ska slå ut kärnvapen. Det är helt rätt. Jag håller med. Så den risken är väldigt, väldigt stor. Och det borde USA ge dem. Både tillåtelse, alltså välsignelse och vapen. Och väst. Det tror jag, speciellt västlig media borde rapportera om Israel på samma sätt som de rapporterar om Ukraina. Mm. Jag håller helt med. Och det är ju det som är ett skäl till att jag själv har skrivit. Just för att försöka få någon form av vettig upplysning. Bara en sån sak som, du vet, vad krig i tätbebyggt område, du vet, och hur ser krigets lagar ut, alltså laws of armed conflict, international humanitarian law, alltså det som styr krigförande länder. Israel har ju samma lagstiftning som vi har,
och alla andra demokratiska västländska länder. Och vad får det för konsekvenser, etc, etc, etc. Inget av det här egentligen, med något undantag av saker jag skriver själv och en del andra också då, så lyfter ju fram det. Men i stort sett så kan du inte få en bra uppfattning av det som sker i kriget genom att titta på genom att enbart gå på svensk media. Det finns artiklar, Fokus, Kvartal, Bulletin, en del andra som är bra, absolut. Och en och annan artikel, men det övervägande, och radio och tv är ju det bästa att stänga av. Ja, så går man in på SVT de här dagarna, så har de något sorts collage av dödade palestinska barn. Okej. Okay. Alltså med namn och bild. Mm. Har du sett det? Nej, från någon sett. Annan konflikt? Nej. Nej, det är för att det här är från Hamas. Mm. Och de bara rapporterar det. Mm-hmm. Ja, nej, det är pinsamt. Jag håller med om det. Det är pinsamt. Och det är en del av det här fenomenet då, eller vad vi ska kalla det, som är så tydligt efter 7 oktober. Ja, och regeringen fryser upp UNRWA-biståndet nu. Ja. Och fortsätter ge pengar. Och ja. EU också. Ja, jag vet. Och det är också en sån här, det kan vi kanske också prata om, för det är ju intressant. UNRWA då, som är en anomali egentligen. Från början så handlade det ju om att de skulle hantera alla flyktingar från konflikten, alltså vare sig de var judar eller araber. Och sen har det blivit något helt annat. Men, ja, för judarna tog hand om sina egna flyktingar. Ja, exakt. Och ingen tog hand om de andra. Så det blev liksom någon FN-grej av det hela. Men stadgarna till exempel, att du ärver ett flyktingskap. Fundera lite på den skrivningen. Därför att det betyder ju att en människa föds någonstans och får stämplat i pannan direkt. Du är flykting. Mm. Det är ju att ge någon människa en extra ryggsäck som den människan inte behöver för att kunna komma vidare här i livet, eller hur? Garanterat inte. Nej. Man bor alltså i ett, man är född i ett land där du inte får ha vissa yrken och du får inte delta i allmänna val. Och du är flykting. Ja. Och dina barn kommer också bli flyktingar. Och dina barnbarn med. Ja. Så hur ska man ha? Man har ingen chans alltså. Och att vi finansierar detta. Ja, det är pinsamt. Ja, du kan tänka, alltså, så här, jag förstår det moraliska upprördhet, men alltså, kan du, alltså, jag vaknar på morgonen och svär under min mustasch för att jag betalar pengar via skatten till UNRWA och public service. På riktigt, jag gör det. Jag tycker det är, jag ska alltså betala för att det folk jag har råkat födas in i ska utsättas för både smutskastning, förtal och rent våld. Visst. Jag vet att på UD med den här regeringen vi har, man anstränger sig på olika sätt att hitta andra lösningar och att UNRWA ska. Och det har jag inga problem med att tro på, för det vet jag att det är så. Men för att det ska fungera så måste det ju, det räcker inte med att Sverige gör någonting, utan det måste ju vara, det måste ju ske gemensamt. Ja. Men väst håller väl på att vakna upp till viss del. Alltså Macron snackar om upprustning. Ja, Scholz snackar om upprustning. Scholz, ja, det är riktigt. Alla snackar om upprustning. Ja, visst. Jag tror att det har hänt någonting. Jag tror att dels Ukraina-kriget, men också det här det som nu sker i Gaza är en form av att du faktiskt får en örfil. Ett par stycken till och med. Och det behövdes ju då uppenbarligen. Så varför känner vår journalistkår inte av denna örfil? Ja, det kan jag inte förklara. Jag har faktiskt inget bra svar. Delar av den gör ju det, men jag kan inte. Många gör det. Jag menar, det finns bra artiklar i tidskrifter som Fokus, Kvartal och sådana och en del andra. Så att det är inte så att det inte finns, för det gör det. Men det sitter ju långt inne uppenbarligen. Uppenbarligen? Och i de stora allmänt finansierade så har det ju inte riktigt tillat ner. Eller det kanske det har, men det är väl svårt att ändra på en sån stor tanke, kanske. Och sen har narrativet har ju satt sig på något vis, precis som du sa i början där. Och det är bara ett exempel med Annika Borg, för att den diskussionen kan man ju ha på andra delar av samhället också, inte bara i kyrkan. Men att ett narrativ har satt sig under lång tid. Och människor har jobbat sig in till ledande positioner, precis. De kan välja sina efterträdare. Men det är också, jag tror att det också finns en annan aspekt av det här, och det tror jag är att om man tittar på. Jag fick den frågan i en föreläsning jag hade här om ja, men vad ska jag säga då? När de säger, ja men det, då var det 25 000 döda eller något sånt där.
ja, alltså det presenteras på ett väldigt, vad ska vi säga, svartvitt sätt. Och du ser, det du ser är ju en förödelse av stora mått. Du ser en massa döda människor, du ser flyktingar, du ser hemska saker som händer i ett krig. Och det är säkert så det är. Det är en stor förödelse och mycket lidande. Såklart att det är. Så det är inte någon som ifrågasätter det. Och så stoppar du där. Det kommer ingen fortsättning, utan du får se det här. Mm. Ta ställning till det nu. Mm. Och det är ju förjävligt. Ja. Det är klart att folk blir upprörda och förbannade. Eller i alla fall, du vet, hur kan man ändra på det här? Och hur kan det vara så här? Och om du gifter det med de som verkligen driver det här antisemitiska, antiisraeliska narrativet. Det behöver inte vara Hamas. Men det finns ju andra som så att säga, gärna hjälper till i det här. På den politiska vänsterkanten eller andra. Så får du en bild som det så att säga, är lätt att ta ställning till. Det är klart att jag tycker förfärligt synd om de här människorna som åker ut för det här. Det är klart att du gör det. Varje moralisk människa gör ju det. Och så behöver du inte gå så mycket djupare än så. Och vem är det som gör det här? Det är Israel som gör det här. Ja, då får ju de sluta med det. Hur? Det är förjävligt. Och sen går du inte vidare i den. Ja, men det har ju att göra med att de presenterar omvänd kausalitet. Alltså, det är redan bortglömt att Hamas attackerar Israel. Hezbollah stämde in i deras attacker innan Israel hade gått in i Gaza. Ja, visst. Absolut. Jag håller med. Och det är ju den dimension som jag blev så störd över. Hur kunde det gå så fort? Hur kan man så lättvindigt släppa det här? Hur kan man så lättvindigt plötsligt låta bli det som vi annars säger att vi ska vara så noga med? Kontextualitet och allt det här. Mm. Du vet, vi måste problematisera. Ja, men gör då det. Men det görs inte här. Och där kliver antisemitismen in. Jag kan inte förklara på något annat sätt egentligen. Därför att det våld som drabbar människor i Darfur, i Yemen, i Ukraina, men där händer i och för sig saker. Men alltså, det finns ju många ställen i världen där människor drabbas jävligt mycket av inbördesstrider och strider överhuvudtaget. Som inte får någon uppmärksamhet alls egentligen. Om vi nog var så noga med det här, varför är vi då inte det? Varför är det bara här? Varför blir det så dominant? Och det är ju det. I själva frågan ligger ju svaret, skulle jag vilja påstå. Det har att göra med att det handlar om Israel, det handlar om palestinerna. Och där finns det ett narrativ som har satts under lång tid. Det kanske låg lite sovande då fram till den 7 oktober, men sen kom det upp. Den här Inbar, ja, just det, som jag intervjuade, Inbar. Jag frågade honom vad han tyckte om antisemitism. Ja. Och då sa han att han tycker att judar ska inte bry sig om det och inte lägga en minut eller ett öre på att bekämpa det. Nej. Because it's a disease of the gentile mind. It's not our problem. Men han har fel om det. Det är visst vårt problem. Han bara bor i Israel. Du kanske ska förklara vem Efraim Inbar är. Ja, men de flesta bör ju ha, som lyssnar på det här. Ja, det här kommer, de har förmodligen sett. Okay, ja. Får vi hoppas. Ja, får. Om de är trogna lyssnare. Annars kan vi rekommendera att de gör det. Det tycker jag. Jag intervjuade professor Efraim Inbar i Jerusalem. Och det är avsnittet redan ute. Finns på YouTube, vi går och titta på. Ja, precis. Jag såg det. Precis, det finns en poäng i det. Det är ganska meningslöst. Och information har jag inte. Det saknas information. Nej, det saknas inte information. Det är en helt annan fråga. Alltså, det här är ju det som du i den här boken, Skuldkänslan som drivkraft, som du tog upp. Det handlar ju om att vi har en massa människor i väst. Inte bara som vi har bjudit in. Nej. Utan som är infödda här sedan kanske tusentals generationer, vem vet. Vem vet. Som hatar oss. Mm. Alltså sina grannar och sina landsmän och kvinnor. Och det tror jag är en insikt som väldigt många här skjuter ifrån sig. Det vill du inte höra. Du kan inte hantera det riktigt. Och det är därför som vi skjuter ifrån oss. Men den insikten om att det finns. Och jag tror att, i alla fall i min erfarenhet, det som hände då, det var ju samma eftermiddag. Alltså de här bilkonvojerna i Malmö till exempel. Ja, visst. Jag vet att det chockade människor här hemma. För det kunde man inte förvänta sig. Eller det kunde man naturligtvis ha gjort. men det blev en chock för många. Jag tror att det blev ett uppvaknande. Om det blev, och vad uppvaknandet leder till, det vet jag inte än. Men jag tror att det blev
ett uppvaknande för människor, för många här, att shit, vi har det här också. Ja. Och det tror jag inte man förstod innan. Nej. Även om det kanske, man kan ju säga att det var ganska uppenbart. Men okej, okay, fine. Men nu vet man. Och då vet vi inte hur vi ska hantera det. Alls. Men det måste vi lista ut snabbt. Ja, jävligt snabbt. Jävligt snabbt måste vi lista ut det. Därför att det står och slår oss i ansiktet just nu. Och då räcker det inte med att fjanta runt med liksom informationskampanjer eller något annat. Alltså det här har gått så långt så att det krävs mycket, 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 mycket mer. Och det vet jag fasen om hur pass... Om vi som, vad säger jag, politisk kollektiv då, om man ska uttrycka mig så, riktigt kan hantera det. Alltså jag har listat åtgärderna som krävs för mig själv om inte annat. Okej. Okay. Många av dem ger mig en känsla av avsmak i själen. Därför att de är moraliskt förkastliga. Aj då. Jo, men tittar du på problemet, alltså kallt, demografiskt Europa. Och så tänker du då först de stora muslimska minoriteter vi har tagit in. Mm. Och sen så tänker du graden av entreism i bland tjänstemän. Mm. Inom akademin. Inom politiken. Mm. Människor som haft långa karriärer och byggt delar av dem på samverkan med organisationer som Hamas och PLO. Mm. Det är en herkulsk uppgift. Ja, det är sant. Men det finns ingenting... Det är helt riktigt. Men det finns ingen... Det finns ingen eller det fanns ingen... Det behövde inte ha skett. Det var inte nödvändigt att det skulle gå på ett visst sätt. Och bara att du är muslim så behöver du ju definitivt inte hamna i den situationen. Det handlar om sättet som vi har tillåtit. Jag skulle säga att problemet är mera att vårt Sverige då, men det är inte bara Sverige, det finns ju i andra västeuropeiska länder också, men vårt sätt att hantera NGOs gör att det blir väldigt lätt för aktivister. Lär man sig språket, lär man sig hur man ska formulera en ansökan, så är det förhållandevis lätt att få pengar. Mm, stora pengar. Stora pengar också, vilket ju visar sig då på olika sätt här. Det är inte så svårt, och det lär man sig ganska snabbt tror jag, för det är inte rocket science. Men och för dem, om du har en sån struktur, så blir det väldigt lätt för organisationer som till exempel, vad ska jag ta, Muslimska brödraskapet, som gör som man gjort i alla andra länder också. De bildar massvis med organisationer som är till synes helt oberoende, men det är de ju inte. Och så söker man pengar på olika håll och driver det här och säger då till världssamhället eller värdlandet att vi vet hur, nu gör jag citationstecken här, muslimerna är, vilket är ju bara dumheter och nys. Och tala med oss så ska vi förklara för dig hur du ska hantera det här så att det blir en bra integration. Det blir ingen integration alls. Det blir separata samhällen, vilket är hela poängen med det här. Men det behövde inte ha hänt om vi hade sett upp med det här från början. Och om vi hade hanterat det här som man till exempel gör i USA eller Kanada eller Australien för den delen. Där du handlar om att du har en idé. Alltså, USA är kanske ett dåligt exempel. Eller det är både ett bra och ett dåligt exempel. Det är ett bra exempel därför att där kan man titta på för framgångsrik integration i väldigt hög utsträckning. Men det är ett dåligt exempel därför att det skiljer sig så mycket från vår europeiska verklighet. USA är byggt på en idé. Mm. Inte på hur det ser ut eller var det kommer ifrån. Din hudfärg, det är byggt på en idé. Men det är inte riktigt Sverige. Vi har, där ska man se ut som vi har en grundlag, vi har inte en konstitution. Nej, men också, folk är liksom långa och blonda och blåga typ. Eller, jag menar, det är inte så länge, men det har varit så under lång tid. Och det är mycket svårare då att integrera. Och sen om man då också, vad det nu beror på, välvilja, dumhet, jag vet inte, köper det här att här har jag en person som säger att han representerar, för det är ofta en han, nästan alltid en han, representerar en stor mängd människor, vilket ju det borde falla vid första testet. Hur är det möjligt? Det går ju inte, eller hur? Men vi köper det och så ger vi den här personen en påse pengar och säger, ja, men varsågod, gå och integrera dig nu. Nej, i vissa fall har det ju funkat. Jag minns inte, men var det inte i Botkyrka eller någonting där imamen faktiskt lovade att leverera röster? Jo, först gick han till Moderaterna, va? Ja, precis. Och sen när de sa nej så gick han till sossarna. Japp. Jag menar, den här typen av röstning är ju verkligen inte ovanlig i den muslimska världen. Nej, just utan, det. Eller för den delen i vissa
församlingar som av olika sort i USA där prästen eller imamen säger nu ska vi alla rösta på det här. Detta eller rabbinen. Detta borde ju ha, detta var inte heller, eller borde i alla fall inte ha varit okänt. Det var ju inte så att det var hemligt på något vis, eller hur? Nej, nej. Och det är det som jag menar. Alltså Magnus, min inställning är ju att det hade inte behövt bli som det är idag, exakt. Nej. Men att det skulle bli kackabahejme, alltså kaos av det hela. Det kunde man i princip räkna ut med röven. Vi byggde stora välfärdsstater. Ja. Ja, som gjorde människor beroende av staten. Och efter ett tag så blir det som fiskar och vatten. Man simmar igenom det men märker det liksom inte. Man blir bara mer och mer beroende, förutsätter att staten ska fixa mer och mer. Du närmar dig mer och mer en kollektivistisk samhällsidé än en individualistisk. Och jag menar, när det gäller just antisemitismen, det är en sak. För det har ju visst absolut med kollektivism att göra. Men hela den här woke-ideologin är ju som ett angrepp på upplysningsvärlden. Ja, det är sant. Visst, det är riktigt. Det är en annan aspekt av det här, identitetspolitiken och wokeismen. Det är riktigt. Där själva grundvalarna för vårt goda samhälle ifrågasätts och bekämpas. Och är ont. Ja. Och då underminerar man naturligtvis den egna samhällsbygget. Och de här värderingarna har ju funnits i Europa. Ja, absolut. Upplysningsvärderingar har ju funnits i Europa starkt. Ja. Och vi uppmuntrar dem ett tag. Ja. Och så kanske inte vi har samma idé om personlig frihet som amerikanerna. Nej. Men kritiskt tänkande, vetenskapliga metoden. Absolut. En judeokristen värdegrund. Det är grundprinciper och grundbultar i de samhällen vi har. Och det kanske vi inte har tillräckligt väl delvis försvarat, men också understrukit. Undervisat det. Ja, visst. Jag försöker komma på nu as we speak om jag någonsin hade någon lektion i upplysningstiden fick vi läsa om i alla fall i gymnasiet. Det kommer jag ihåg. Det kommer jag också ihåg. Och det var nog positivt. Ja, men jag gick på enskilda gymnasiet. Så. Ja, okay. Ja, det kanske bara var positivt där. Nej då. Jag gick på Fredrika Böhmerskolan i Haninge och det var nog lika positivt där. Och det togs ju upp som ett sätt som på vilket våra, så att säga, så småningom då, våra demokratiska öppna fria samhällen byggdes. Mm. Det vilar ju på det här, de här principerna. Ta bort de principerna och samhället klarar sig inte. Eller det klarar sig, men det kommer ju se ut på ett helt annat sätt. Och vrider man bort det på ett sätt som gör att nej, det är fel. Det var vita män som kom på, så det måste vara fel. Eller exakt. Vad det nu kan vara för argument som används. Kanske raljera lite onödan, men någonstans där. Ja, men det var de argumenten som... Och det var ju förvisso vita män som hette Vänsterpartiet det. Hade ju en Facebookgrupp som hette Kränkta vita män. Eller ja, just det. Ja, det var rätt. Ja, som hyllades och fick priser och lyftes upp i media. Ja. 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 Och grejen med matte och filosofi och vetenskapsteori är ju inte att det funkar för att det kom på vita män. Utan det är ju bara att det funkar. Oavsett vem som använder sig av dem. Det funkar lika bra i Japan eller i Sydafrika som gör här. Det är riktigt. Ja, det är sant. Du har rätt. Precis. Och det är klart att det får man väl ta kanske i ett fritt och öppet samhälle. Allt måste kunna diskuteras och kritiseras. Men om det leder till att själva strukturen börjar raseras av det skälet, då ligger vi ju lite pyrt till. Och det är väl ett skäl till att, jag vet inte vem det var som sa det, men jag såg citatet bara för några dagar sedan. Någon hade citerat om liberaler. Det var väldigt bra. Att liberaler är så vidsynta så att de inte ens kan försvara sin egen ståndpunkt. Tror jag det var. Jag tycker det var ganska... Nu kanske jag inte riktigt köper det. Jag betecknar mig själv som någon form av liberal i någon klassisk upplysningsanda. Ja. Om man säger Thomas Jefferson och James Madison så kan i alla fall du förstå vad jag är någonstans. Jag känner mig som en allt mer jingoistisk liberal. Men någonstans där. Men det var en salt kommentar och det finns ju en poäng i det. Att var någonstans drar man gränser för när liberalen måste ta upp puffran. Mm. Du vet, för det finns en sån gräns. Det skedde under andra världskriget, till exempel. Absolut. Och det borde ske nu med Ukraina. Vi borde ta tag i den här puffran.
Exakt så. Och, för det finns en gräns där, va, där du måste även försvara det här. Och min oro är lite grann att vi har så släppt det här. Idén om att det skulle finnas någon form av hot någonstans mot oss. Så att när hotet faktiskt dyker upp, ja, om det är form av Putin eller militant islamism eller hur det kan vara. Och nu är det båda. Ja, precis, nu är det båda. Så kan vi inte riktigt, så vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Vi har liksom tappat verktygen. Vi har inte diskuterat det här. Nej, vi tror inte på sanning. Nej, inte det heller. Och sen, hur många år sedan var det som Försvarsmakten gick ut med en annonskampanj och sa att det största hotet mot Sverige är klimatfrågan. Ja. Det är för 4-5 år sedan. Ja, något sånt. Ja. Mm. Det kanske är ett jättestort hot, men det är inte det mest omedelbara. Nej. Nej. Eller hur? Nej, nej, exakt. Det finns, jag kan tänka mig en del andra saker som kanske är betydligt lite mer omedelbara. Jobbiga på något vis. Men du vet, det säger någonting om tidsandan och det säger någonting om vårt samhälles sätt att se på oss själva och andra. Som when push comes to shove kan bli problematiskt. Nej, jag skulle nog våga påstå att det är det. Ja, vi kanske redan är där. Ja, men, alltså, men nu är vi i alla fall med i NATO, det är bra. Det är bra, grattis till oss båda. Ja. Det känns lite som vi gick med i stjärnlaget precis som när det började förlora. Men i alla fall. Mm-hmm. Och nu är vi med. Nu är vi med. Vi är Turkiet, hurra. Ja, och Ungern, jippie. Ja, men Ungern är ju specialfall. Ja, kan man väl säga att Turkiet är också. Ja. Där jag räknar dem som ett muslimskt land. Ja, där är det väldigt vanligt med att inte vara demokrati. Ja, jo, ja, precis. Det är mer vanligt att inte vara än att vara. Och bland europeiska nationer är det mindre vanligt. Ja, men ungrarna har ju aldrig haft någon. Nej. Och är dessutom ugrer. Ja. Så. Ja, meaning. Ja, de har en väldigt egen kultur. Ja, visst, det är lite spännande där faktiskt. Gammalt steppfolk. Mm, just det. Så de kör sin grej. Vi får se hur det går. Ja. Men vi får se hur det går. Ungern har stått ett tag så. Mm. Jag tänker att och de har väl ett visst intresse av att blidka Putin som jag har förstått. Mm. Ja, han är nog sugen på delar av deras land också. Ja. Som han är sugen på många andras länder skulle jag vilja påstå. Mm, så vad tror du händer nu? Med Ukraina? Ja, men, eller Ukraina. Men Ukraina är ju bara första steget. Ja, USA förbjuder TikTok nu. Ja. Med allra största sannolikhet. Det kanske blir så. I alla fall i offentliga sammanhang. Eller vad säger jag, i federal government sammanhang. Det är redan förbjudet. Ja, ja det har du rätt i. Det är redan förbjudet. Riktigt. Ja, jag tror att Ukraina, jag kommer från de här Norrmalmstorgsmötena då, jag var på det då igen, vilket känns väldigt viktigt. Men jag tror att det som oroar mig är ju att vi gör för lite och för sent alltså. Vi har liksom givit Ukraina tillräckligt mycket för att de inte ska förlora totalt, men inte tillräckligt mycket för att vinna. Och vinner vi inte, för det är vi här, det är inte Ukraina, det är vi, så är det kört. Alltså, för Putin kommer ju inte nöja sig med Ukraina såklart. Nej. Det kan ju en hamster räkna ut. Och det är därför som det är så viktigt att vi skärper oss. Så jag är väldigt profransk här och jublade. Jag gjorde sjöngmarschalesen när Macron gick ut och sa att vi kanske behöver skicka dit europeisk trupp. Det är han helt rätt i. Och skälet till att Frankrike gjorde det, att Macron gjorde det, var att man ville pressa allierade lite mera. Så det var bra. Och jag tror att det behövs. Jag tror att det behövs en sån, även om alla skrek i falsett öra på hemskt. Men han har en poäng. Om ser vi inte upp så kan vi tvingas till det. Men de har ju en yrkesarmé i Frankrike. Ja visst. Så. Visst, men ändå. Men poängen är ju att om vi inte hjälper Ukraina att vinna det här så kan vi hamna i det här ändå. Fast när vi säger att vi inte vill. Ja, jag tycker att vi ska låta Israel bomba Iran. Jag tror Iran är svagaste länken i kedjan mellan Ryssland och Kina faktiskt. Ja, de har ju flott manövrar ihop här för andra året i rad. Ja. Till exempel. Men jag tänker att det är mycket lättare att ta ut kärnanläggningar och drönarfabriker i Iran än att göra det i Ryssland. Förmodligen. Och billigare. I alla fall för oss som bor här i väst. Ja.
Och det är väl sånt man bör ta hänsyn till. Till att börja med så tror jag att det vore bra om Israel fick avsluta kriget mot Hamas så att de upphör att vara militär och politisk kraft. Det kommer att gynna både palestiner och israeler. Det tror jag också. Ja. Men mitt intryck är att det spelar ingen roll hur mycket politiskt tryck omvärlden sätter på Israel just nu. De kommer att slutföra detta. Mm. För de vet att de har inget val. Nej. De har liksom hundratusentals internflyktingar som inte kan flytta hem. Nej. Jag var i den här Kfar Aza. Ja, just det. Mm. Och då var det ju raketattacker mot där vi var när vi var där. Mm. Fortfarande. Mm. Någon kilometer från gränsen till Gaza. Mm. Ja, det behövs inte så mycket. Nej. Nej. Jag antar att Iron Dome tog dem. För jag såg dem inte. Men man får ett pling i mobilen. Just det. Ja. Just. Precis, jag vet. Ja, jag tänker att leva under sådana. Ja, då är det är noll sekunder. Bor man i Kfar Aza, då har du noll sekunder. Ja, du får bara alltså, gå in i skyddsrummet om du vill, men det är långt ifrån säkert att du hinner dit, även om det ligger i ditt hem. Liksom. Mm. Nej, det går fort. Jag tror också att det handlar om att ska det bli en någon form av, när det här är slut då, om du ska hitta någon form av långsiktig fredlig lösning, så måste Hamas bort som militär och politisk kraft. Japp. Yep. Så är det. Det går kanske Hezbollah. Ja, på sikt där också. Men om man tar en sak i taget så är det Hamas först nu. Ja, om vi har tid att ta en sak i taget. Mm. Ja, visst. Det får man väl se då. TikTok-förbudet är så här. Men vad får du in det i sammanhanget? Det är väl därför att de pushar enormt mycket propaganda. Ja, inte bara, så. Inte ja, bara ja. För Hamas. Nej, okay, vilket okay. De har ju börjat med sen 7 oktober. Ja. Men de har ju drivit transfrågan. Ja. Det är sådana typer av influencers lyfts upp. Mm. Kritiska mot väst. Mm. Då lyfts man upp av algoritmen. Just det. Ja. Gör du sådana videos som jag gör, då trycks du ner. Ja. Så nu vill ju amerikanerna då att de får ju de som äger TikTok, de får en viss tid på sig att sälja det eller lägga ner det. Mm. Och det ser ju ut som att ägarna kommer välja att lägga ner det. Mm. Vilket i princip säger, ja det här var en digital psyop riktad mot väst. Ja, därför att annars är det ju bara tjäna massa miljarder på att sälja det. Ja, eller hur? Men de väljer att hellre än att folk får händerna på de här algoritmerna så lägger man ner det. Ja, jag har läst några artiklar om att TikTok i Kina är helt annorlunda än TikTok i väst. I väst så trycker de på liksom psykiska sjukdomar, alltså försöker connecta människor med varandra som har det och förstärka den typen av tendenser. Okej. Okay. Medan i Kina så får du liksom videos som så här lär du dig bättre matematik eller så här kommer du i form. Och, alltså de, okej, det är helt andra. Ja, det är ju ett indoktrineringsverktyg liksom. Mm, mm, mm. Så de försöker helt enkelt bygga upp sin egen befolkning och rasera vår och har lyckats till väldigt stor del. Mm, mm, just. Ja, nej, det är den typen av påverkansoperationer som vi har så svårt att hantera här eftersom vi är så ovana vid dem. Eller ovana vid dem. Vi har inte sett det. Vi har på något sätt levt i någon form av alla är kompisar. Alla vill egentligen samma lika. Eller hur? Va? Men så är det inte. Nej, och så har det aldrig varit heller. Nej. Nej. Ja, men det var det jag menade förut med att just den här, inte oförmågan, för jag tror att vi har en förmåga också. Vi hade i alla fall en gång i tiden. Men vi har tappat förståelse för att ibland måste man faktiskt ta till blanka vapen för att det är skarpt läge. Mm. Och jag skulle nog påstå att det är skarpt läge nu på det viset att det har gått så pass långt så att du vet, hoten är, det är dags att stå svångremmen och hålla krutet torrt lite grann. Mm. Det var nytt. Är det ett gammalt vedertaget uttryck? Eller? Ja, det tror jag är, ja, det antar jag. Min aldrig hört förut. Vad var det för något? Dra åt svångremmen och hålla krutet torrt. Okej. Okay. Jag tycker det är ett bra uttryck. Ja, det är ungefär som att säga att klipp håret och bli vuxen. Ja, ja. Det, där är vi inte riktigt än. Nej. För så länge våra politiker tjatar om att vara vuxna i rummet så är de inte det. Nej, det kan ju vara en poäng faktiskt. Vuxna brukar inte behöva säga det. Nej. Nej, det håller jag med om. Nej, det håller jag faktiskt med om. Men som sagt, återigen, det här säger någonting om, så här ser det ut. Det här är vår situation just nu. Ja. Vi kan sitta här och svära över det, men det hjälper inte. Det är så här det ser ut. Och du får spela den hand du har. Liksom. Du får använda de verktyg som finns. Yep.
Det finns inga andra. Men jag tycker liksom sjukdomsinsikten verkar börja krypa in. Ja, jo det tror jag nog. Det kan jag känna när det gäller Ukraina och så, när man står, att det är ett stort engagemang som inte kanske syns så mycket, men som finns där. Och som gör att det ständigt blir gå konvojer till Ukraina. Och Sverige har gjort jättemycket. Regeringen också ska sägas. Men alltså civilsamhället. Vanliga svenskar. Ja, precis. Och det känns ju väldigt bra. Så det, visst finns det där också. Det gör det. Men det måste mer till. Mycket. Mycket mer till. Och snabbt. Ja, visst, jag känner också att det är lite bråttom. För Venezuela ska tydligen ta Guyana. Just det. Det är ju den, just det. Det är också en sån här otrevlig konflikt som ingen riktigt har reagerat på. Men det här är ju året. Det är ju så många viktiga val. USA framförallt, men även andra. Ja, exakt. Så om man är fiende till väst, det är ju år man passar på. Det är år man ska passa på, i så fall. Ja, för det är nu det, ja, precis. Ja, det är väl fler val i år än det har varit på väldigt länge. Ja. Det sammanfaller på ett sätt som... Som är nästan... Kusligt. Ja, som att restaurangen har fått nog och kräver att vi betalar den här kreditnotan som har legat där. Nu! Ja, nu! Men Venezuela passar ju på. De ingår ju i det här blocket. Mm, ja, det gör de. Tydligt med Kina, Iran och Ryssland. Oh ja. Och nu ska de ta sitt grannland som är fullt av guld och gula diamanter, vad det nu är. Jaha, det har jag inte. Okej, det visste jag inte. Tydligen. Okay. Ja, vi läste Wall Street Journal. Det... Varför skulle de ljuga om det? Nej, det tror jag inte att de gör. och olja har de. Mm, ja, det vet jag. Mm. Mm. Så det är två oljenationer som då plötsligt kommer ligga i krig med varandra. Och Guyana har, så vitt jag vet, inte så mycket militär kapacitet. Nej, det tror jag inte alls. De har någon alls. Nej. Ja, så då får man ju hoppas att de rycker in där och stoppar. Ja, men det är intressant att se hur alla de här smärtpunkterna mellan, vad ska man säga, civilisationernas kontinentalplattor de plötsligt börjar skava överallt. Ja, liksom. På flera håll samtidigt tänker jag. Ja. Mm. Jag såg någon flash nämligen om att så här, man har sett kinesisk aktivitet i Malackasundet. Ja, men det förvånar ju ingen. Nej, men alls. Samtidigt. Men visst. Det är tecken i tiden. Ja, visst. Mm. Visst. Mm. Ja, det är ju dystert. Men som sagt, det kanske är som du säger. Det kanske man kanske håller på att vakna upp och inse att det här är faktiskt allvar. Det är, till syvende och sist så tänker jag att det måste gå att övertala Europas medborgare om att det är vår levnadsstandard som står på spel. Ja. För det är plånboksfrågor som avgör i slutändan ändå. Så. Eller hur? Vill de fortsätta ha varmt och kallt vatten i kranen? Ja. Så precis. Så måste vi skicka trupp till Ukraina antagligen. Ja, i alla fall F-16 kunde vi börja med till exempel. Mm, det var en jättebra början. Mm. Det skulle funka bra där. Det är ett stridsplan som skulle funka alldeles utmärkt i den miljön. Faktiskt. Ja, det är väl det billigaste av flygvapensystemen som finns. Ja, jag vet inte om det är billigast, men i alla fall är det de bättre. Det skulle funka väldigt bra. Så att jag mer sånt. Och om lilla Estland klarar av att skicka nästan allt de har till Ukraina. För att de inser att de slåss för oss. Så borde ju vi fasen kunna göra samma sak. Men som sagt, det har gått för långsamt för Europa. Det är för mycket. Det går för långt. Vi skulle ha nu, mars i år, så skulle vi ha haft 1 miljon att ligga NATO till Ukraina. Det är inte ens hälften om vi fått. Nej, så vad tror du händer om Trump vinner? Ja, God forbid, säger jag bara. Alltså, jag, är inte jag vet alls, inte vad som händer. Vad är alternativet då, Magnus? Ska Biden fortsätta? För Biden är inte bra. Nej, men han är fan bättre än Trump. Det säger nej, jag är inte säker. Jo, jag är helt säker. Och jag men tror det att han är en kinesisk agent. Okej, men då kontrar jag med att säga att Trump är rysk agent. Okej. Okay. Nej då. Jag vet inte vad som kommer att hända. Det har jag ingen aning om. Jag menar, han snackar ju som man pratar i det vida och det breda. Men jag hoppas verkligen inte det. Och en massa olika skäl. Jag har ingen aning om han kommer bli som... Han var usel som president och det finns ingen sin som säger att han skulle bli bättre den här gången. Men han är ju en kategori politiker som är ett bra exempel på hur man underminerar demokratin. Om man sen lever upp till det han säger, det vet jag inte. Men skadan är så att säga redan skedd. Den okay, person som säger om jag inte vinner så blir det blodbad. Om jag inte vinner... Så var det en fake voting. Jag menar, då är han borde vara körd.
Och det är pinsamt att det republikanska partiet inte har fått fram någon bättre person. Det tycker jag verkligen genuint. Okej, det är möjligt. Men jag tänker att nu står det mellan Biden och Trump. Och Biden är för svag. Det är därför Iran pressar på överallt. Men Trump, som är polare med Kim Jong-un och sitter och gullar med Putin. Jag tror ändå han är America first. Ja. Och det ligger i USAs intresse att försvara Europa. Ja, har du. Visst. Rent ekonomiskt. Och han säger till du har inte pröjtsat ordentligt. Ja, ryssarna kan göra vad de vill med dig. Hur då försvara Europa? Nej. Han är oberäknelig. Ja, det var väl väldigt artigt. Det är inte Biden. Uttryck. Biden viker sig. De säger en sak och sen så följer de inte upp det med handling. Jag håller inte med om det. Jag köper inte alls den historiska skrivningen. Men okay. Ingen av oss vet vad som kommer att hända. Och ingen av oss vet vem som kommer att vinna heller. Men vi kan ju inte veta vad som kommer att ske efter valet heller. Nej. Så det är ju, men som sagt, jag tror att Trump är mycket värre än Biden. By far. Och så stor skillnad är det inte ålder på dem heller. Jag menar, det är 4 år bara. Jag håller inte med om det, men jag är vid det här laget desperat. Så jag är till... jag väljer hellre jokern i leken än Biden där man vet vad man får. Liksom. Jag förstår det. Jag tycker när Iran angriper amerikanska baser i Irak och liknande med dödsfall. Bara där tycker jag USA borde tagit ut deras kärnvapenanläggningar. Det är en markering om något. Ja, visst. Sluta upp med det här beteendet. Mm. Men det har de inte gjort. Nej, de har inte gjort. Det började ju för sig ganska länge sedan. Ja, men de borde gjort det direkt. Ja, visst. Det kan man tycka. Eller tagit den här salami i IRGC:s, eller vad de nu heter, iranska revolutionsgardets nya, han heter, jag kan komma ihåg vad han heter för att han heter Salami. Ja. Salami alltså. Okej, ja, just det. Han är en mycket, jag hoppas säga, bättre / sämre chef för revolutionsgardet än vad en förra killen var. Som de ju plockade ut. Soleimani, som låter nästan som Salami. Men, ja. Och det var ju Trump som plockade ut honom. Ja, visst var det. Det är jättebra. Ja, exakt. Så han gjorde ju vissa bra saker. Ja, och sen inrikespolitiskt verkar amerikanerna ha varit mer nöjda. Det är därför han verkar leda i alla opinionsundersökningar. Mm, visst. Det är utrikespolitiskt du är orolig för. Liksom jag är utrikespolitiskt, men det är inte bara det. Inrikespolitiskt också. Jag menar, det 6 januari är ett svart märke på den amerikanska demokratin. Och att man fortfarande har det ena partiet har en kandidat som stödde det och som fortfarande säger att det var fake. Det är fan inte okej. Okay. Då mår demokratin i USA inte bra. Det gör den inte. Nej, den gör inte det. Och det är det jag menar. Den kommer inte att må bättre. Och den mår inte bra i något västland. Nej, jag kan hålla med om att det är stora problem. Och det är ju det som oroar mig också i längden. Och det här med att, som det här citatet som jag inte kan komma på vem det var som sa, att liberalerna är så vidsyttade som inte ens kan försvara sin egen ståndpunkt. Det är en salt satirisk kommentar, men det ligger någonting i det att man måste lära sig att ibland så måste du ta till vapen kanske och lära sig när man ska göra det och inte vänta för länge kanske, för då kan det bli mycket värre när du väl tvingas till det. Ja. Och det är faktiskt sämre. Ja. Det är bättre att vara förekommande och förekomma. Jag tror att vi redan är där. Ja, jo, absolut. Jag ser också att det är ett problem. Ja. För det var ju det som är problemet med Ukraina. Att vi inte skickade in allt. Ja, inklusive F-16. Direkt. Ja, absolut. Direkt. Kanske 2008 med Georgia. Ja, det är ett bra exempel. Alltså, det hade varit ett ännu bättre tillfälle. Ja, visst. Och sätter vi dit Ryssland och Iran. Mm. Framförallt så här, bombar man Iran. Och i alla fall stoppar Ryssland och trycker tillbaka dem lite. Mm. Då kanske Kina tänker till 2 gånger. Innan Taiwan. Ja. Mm. Jag håller med. Jag håller absolut med om det. Och som sagt, ju tidigare du gör det här, ju mindre kommer det att kosta. Ja. Väntar du för länge så blir det dyrare och svårare. Och det oroar mig att vi inte, när jag säger vi så menar jag bäst Europa. Ja. Som den son av upplysningen jag räknar mig till, så menar jag att det här är det bästa vi har åstadkommit. Vi lever i den bästa av världen på det viset att vi har byggt upp någonting som är värt att försvara. Men då får vi inte låta bli att göra när det hotas. Det oroar mig att vi är lite för dåliga på.
kanske det nu är vi som sagt med i NATO, det är väl bra. Och det kommer att krävas saker av oss. Jag föreläste för många, många år sedan med Roland Poirier Martinsson. Mm. Alltså han behövde inte ta ansvar för min föreläsning och jag inte för hans. Men vi var där samma kväll i alla fall och det handlade om postmodernism. Och efteråt så hamnade jag i samspråk med honom och då sa han att allt är Quines fel. Quine var en filosof som på 50-talet skrev väldigt kort, 4-6 sidor kanske, angrepp på sanning. Det var liksom inte angrepp, det var mer bara, han ställde upp ett tankeproblem för hur man kan veta att något är sant eller inte. Mm. Det var inte som att han liksom var gjorde av elakhet, utan nyfikenhet och sådär. Mm. Och han skapade då ett problem som hittills har varit olösligt. Alltså i huruvida man kan förhålla sig till att det finns något som heter sanning eller inte. Och efter det så kan man egentligen bara säga att man tror på begreppet sanning. Mm-hmm. Och efter det så är också hela västerländska filosofin i stort relativistisk. Och, Tala så den här personen. Nej, men och det är lite, men jag tänker på honom, speciellt på det sistone med det här med antisemitismen. För antisemitism är på något sätt att du... att börja tro på en myt istället för verkligheten. Ja, visst. Ja, nej, men det är alltså antisemitism är man är dum i huvudet. Det är en bizarr verklighetsbeskrivning. Allting blir tvärtom. Ja. Kausaliteterna blir omvända, allting bara ställs på huvudet på något sätt. Ja, visst. Och det är för att de här människorna tror inte på sanning. Och vi har liksom inom akademin och inom myndigheter och med politiska beslut uppmuntrat det här. Mm. Och det har lett oss till vår nuvarande situation där vi, om vi ska börja gå ut och rekrytera arméer i västländerna, måste liksom välja bort folk med näsring och lila hår om de ens då behagar dyka upp på en eventuell mönstring. Ja, de dyker nog inte upp, tror jag. Nej, men det är ju ett alltså, så jag tror aldrig vi har varit så här illa däran väst. Nej. Och det sa de också angående Trump. Ja. De sa om Churchill att han var galen innan han fick komma till. Ja, jag tycker det är orättvist mot Churchill att jämföra med Trump. Ja, Trump okay, är inte, inte ens med i matchen. Ta med fan. Ja, jag får ge honom ett tredje världskrig först, tror jag. Vi kan avgöra det. Nej, usch. Hoppas jag inte det blir. Det hoppas inte jag heller. Men som sagt, för att undvika det så krävs det lite krig nu. Mm. Ja, vi borde vara betydligt tuffare och bättre på att stödja Ukraina. Och det är bråttom. Och Israel. Ja, jag har sagt och säger det igen. Hamas måste bort som militär politisk kraft för att det ska bli fred mellan Israel och Palestina. För att Palestina ska ha en chans och för att Israel ska ha en chans. Det är absolut nödvändigt. Och det kommer kräva mycket. Mm. Och någon borde informera public service om det också. Det kan man kanske tycka. Jag följer inte dem, måste jag säga, när det gäller Mellanöstern. Jag har inte gjort många år, för det är liksom meningslöst. Men visst, du har säkert rätt. Jag har själv i princip, så jag går in bara någon gång per dag. Och är inte där länge längre, utan bara tittar och man bara så här förfasas över... Det är så pass. Ja, det är som att öppna dörren till... Alltså jag förstår inte, jag kan ju läsa Al Jazeera. Mm. Varför ska jag tvingas betala skatt till... public service. När du kan få det gratis på alla sidor. Ja, va? Exakt. Jag tycker det är jättekonstigt. Reklamfinansierat. Mm. Det är mycket bättre på engelska. De är ofta snabbare. Men SVT skriver ju bara av dem. Så det... Ja, just det. TTTL. Men tack så jättemycket för att du återigen kom till det konstruktiv kritik. My pleasure, Aron. My pleasure. Alltid det är ett bra samtal det här. Tack för att du lyssnar på Dekonstruktiv kritik. Avsnittet gästades av Magnus Norell. Du hittar Magnus på Twitter som Navajo Scout och hans böcker där böcker säljs. Du kan också höra Magnus i Mellanöstern-podden. Jag vet inte om den sänder för tillfället, men de gamla avsnitten rekommenderas ändå. Särskilt det med Annika Borg. Men allra sist, ett stort tack till dig som stödjer Dekonstruktiv kritik på patreon.com/aronflam. patreon.com/aronflam. Där får du reklamfria avsnitt 2 dagar före allmänheten. Om du tillhör den så kallade allmänheten men ändå vill stödja podden kan du också göra det på PayPal med Bitcoin och via Swish 0768 943737. 0768 943737.
1137. Stort tack till dig som bidrar. Du är en hjälte. Jag är Aron Flam. Till nästa gång. Ha en god tidsenhet.